Bon, les amis. Hein? It's not just a chair, it's a seat. A seat with a very special purpose. So you and your colleagues must make it yourself. Matériel. You must find the perfect material. Non. Non. Come on, you can do better. Come on. Well, our partner has a beautiful ash tree in his backyard, but he holds it very dear. Cut it. Somebody else make that. Les mecs? Oui, les mecs. Ni ska göra ett sista jobb för mig. Ränta. Men det är ungefär som att säga att man har tittat mycket på TV. Jag skrev en C-uppsats. Ja, du gjorde. Hur skulle det se ut om du skulle producera tvålreklam utan den rätta teoretiska underbyggnaden verkligen skulle göra? Har jag sagt något roligt, eller? Det verkar som att de tror att jag skämtar här. Ni ska råna mig. Now, shape it. Now, give it karaktär. Make it smell good. This is simply stunning. Look at the curvatures. Please don't. Je sais pas si je peux le dire. Ils ont parlé de toi. Sandra a demandé si on pouvait tuer quelqu'un sans conséquence. Est-ce qu'il le ferait ou pas? Det är väl ingenting, men jag har ju för sig förberett en liten grej. Det viktiga är inte vem det var. Det viktiga är den lilla detaljen att Palme inte hade på sig sin vigselring.